Du lyssnar på 5 minuter med Gud, en podcast från tidningen Dagen med mig, Sebastian Staxet. Och mig, Hanna Simonsson. Tredje söndagen efter 13:e dagen. Tema: Jesus skapar tro. När han gick in i Kapernaum kom en officer fram till honom och bad om hjälp. Herre, min tjänare ligger förlamade hemma och har svåra plågor. Jesus sa: ska då jag komma och bota honom? Officeren svarade: Herre, jag är inte värd att du går in under mitt tak. Men säg bara ett ord så blir pojken frisk. Jag är själv en som står under befäl och jag har soldater under mig. Och säger jag till den ene, gå, så går han. Och till den andra, kom, så kommer han. Och säger jag till min tjänare, gör det här, så gör han det. Jesus blev förvånad och sa till dem som följde honom: sannerligen, inte hos någon i Israel har jag funnit en så stark tro. Jag säger er att många ska komma från öster och väster och ligga till bords med Abraham och Isak och Jakob i himmelriket. Men rikets egna barn ska kastas ut i mörkret utanför. Där ska man gråta och skära tänder. Och till officeren sa Jesus: gå, du trodde och det ska ske. Och i det ögonblicket blev pojken frisk. Och till officeraren sade Jesus: gå, du trodde och det ska ske. Jag vill tala till dig lite om tro. Sedan den 22 februari 2022 så har jag arbetat inne i Ukraina med medicinsk hjälp fram till fronten. Då vi driver olika verksamheter här i Sverige och att vi är beroende av gåvor, så bad min styrelse mig att vi behövde fokusera på Sverige. Vi behöver fokusera på de verksamheterna och ta ett ansvar över de vi har här. Så när jag åkte till Ukraina så var det utan en budget. Och jag visste inte riktigt hur det skulle gå ihop. Men när jag såg den nöden som mötte mig så började jag räkna. Och sa: nej, vi ska starta ännu ett bageri i Konstantinovka. För att det är massa människor där som svälter. Gamla människor som inte kan evakueras. Nej, vi ska göra det. Och när jag såg de medicinväskorna som utrustades till fältläkare. Som längst fram i fronten. Som riskerar sina liv för att rädda liv. Så tänkte jag: nej, vi behöver mer väskor till dem. Och jag satt där och räknade ut ungefär hur mycket pengar jag behövde. Och jag kom fram till att det fattades 1 miljon kronor för att kunna genomföra de insatserna som jag hade bestämt mig för att göra. Och då knäppte jag mina händer i den där bilen i Ukraina. Och så bad jag: Gud, jag är här och jag vill hjälpa människor. Du ser vad som händer här och du vet vad vi behöver. Herre, jag ber om 1 miljon kronor. Och jag upplevde när jag hade bett den där bönen att Gud hade hört mig. Och jag åkte hem. Och jag visste inte hur det skulle ske, men jag sa till alla i Ukraina: det är grönt ljus, vi kör. Och jag hade ju ingen täckning för det, och det kanske många skulle tycka var oansvarigt, men jag hade tro för det. 3 dagar efter min hemkomst så får jag ett samtal från en man som har känt i sitt hjärta att han vill hjälpa till. Och han sa: jag går till banken imorgon och för över 1 miljon kronor. Så, mina vänner, funkar tro. Vi kan tro för små saker och vi kan tro för stora saker. Men tron flyttar berg. Om du har ett berg i ditt liv, så tro och tro och tro. Så ber vi att det berget ska flytta på sig. Vi ber. Himmelska fader, jag vill be, Herre, att trons ande får bara sköljas över vårt land, Herre. Vi ser så många problem och så många hinder och så mycket saker som inte går åt rätt håll. Men, Herre, vi har också tro och vi tror, Herre, att du älskar Sverige. Vi tror att du älskar oss människor som är i Sverige. Och vi tror, Herre, att du vill oss väl. Så jag ber, Fader, att det ska komma tro till vårt land. Tro till människorna som bor här och tro till dig som lyssnar. Med tro flyttar vi berg. Amen.